1. 2. Kör. De är iväg. Det var det markförlust 2, Bambis New Order. Mot ledningen nummer 3, Livien West. Före 1, Kasper VF. Fram som andra häst nu från tillägg. Nummer 10, Global Engine. Digital Engine tillsammans med 9, Bella Varga. Nummer 10, Digital Engine, sätter press på ledande. Nummer 3, Livien West här ute i den första svängen. Vi har där som tredje häst i ett andra spår. Nummer 4, Kristin. Hård körning om spets här nu när de strax kommer upp till 500 meters passeringen. Då tar nummer 10, Digital Engine, över ledningen. Öppnar för sin del första 500 på 1.15. Vi tittar lite längre ner i kön, hittar i ett andra spår nummer 8, Miniskirt Mini, fram invändigt nummer 15, Chili Knight. Vi har där också i ett andra spår 11, Daddy's First, invändigt om den är nummer 5, Bebops Hunken. Vi har också 7, Ravenham. I ett andra spår hittar vi sist utvändigt favoriten 12, Global Obama. Men där framme leder nummer 10, Digital Engine. Då kommer attackspåren ifrån nummer 10, 11, Daddy's First. Med i spåren längre ner också, nummer 6, Domin Kuvadis. Ny ledare nu, pressar sig till ledningen 11, Daddy's First. Med där i spåren också, långt ner i kö, nummer 12, Global Obama. När vi börjar slutvarvet, vi öppnade varvet på 1.19,4 på ledande hästen. När vi nu går ut på slutvarvet försöker de bakifrån. Vi har där som andra nummer 10, Digital Engine. Första häst i andra spår 9, Bella Varga. Tredje invändigt 3, Livien West. Har på sin utsida nummer 4, Kristin. Vi går ut på den sista bort i långsidan. Drar tåget till tredje spår. Det gör nummer 6, Domin Kuvadis. Skuggas av favoriten 12, Global Obama. Mellan hästar där utan lucka. Nummer 8, Miniskirt Mini. När vi strax har 500 meter kvar. De ska in i slutsvängen. Leder det gör nummer 11, Daddy's First. Upp där på utsidan försöker nummer 9, Bella Varga. Rygg på ledaren fortfarande 10, Digital Engine. I spåren fritt fram nu för nummer 4, Kristin. Försöker Domin Kuvadis. Miniskirt Mini fortfarande utan lucka. Global Obama försöker det där nere i spåren, men när vi nu svänger in mot upplopp är det fortfarande nummer 11, Daddy's First, som leder. Då kommer han i långt ut i banan i femte spår, favoriten nummer 12, Global Obama. Daddy's First, Global Engine. Nu kommer Global Obama långt ut i banan. Vi har fastlås bakom luck, bakom hästar där också, nummer 8, Miniskirt Mini. Vi har kort för mål, ensamt majestät, nummer 11, Daddy's First, Henrik Svensson före 12.10.